kristen bok som heter Alfons Åberg. Den handlar lite om en kille som drömde en dröm. Så när han vaknade trodde han att drömmen var sann. Han försökte få sin pappa att tro på det, men hur ska det gå? Jag tycker att man ska absolut värd att läsa. Jag tycker att den passar 6-9 år. Författare är Gunilla Bergström. Gunilla är en känd barnförfattare. Hon har skrivit till exempel Alfons Åberg-böckerna och Nya Nya. Det har också blivit en film av Alfons Åberg som berättades Robert Gustafsson i filmen. Hon skriver barnböcker till ålder 6-9 år. En klassiker för miljoners barn i många länder. Sedan knappt 2 decennier är hon efter Astrid Lindgren. Böckerna släpps 2009 på svenska. Den första boken kom ut 1972, nära 8 miljoner på alla språk. Gunilla har 2 vuxna barn. Den yngste har autism och är utvecklingsstörd. Dottern och sonen har inspirerat henne till hennes böcker. Gunilla Elisabeth Bergström föddes den 3 juli 1942 i Göteborg.